Ja, då är vi här igen. Klockan är 15:15 och vi rullar nu in då på filhantering i Python och lite exception handling. Så det är de två punkterna vi kommer att titta på idag. Och bägge de här två sakerna är saker ni kommer ha nytta av när vi gör labben som jag fick reda på blir precis publicerad på Moodle nu då, assignment nummer 3. Lite housekeeping, Python-testet. Det ligger redan uppe information om detta och det är ju fortfarande gott om tid. Ni som är nya på universitet, vilket de flesta av er är, glöm inte att ni måste anmäla er för kurser som går nästa läsperiod. Detta är alltså en manuell bearbetning ni själva måste göra för att hänga med i systemet. Om ni inte har koll på hur man gör så fråga någon. Och vi har goda, duktiga administratörer och det finns gott om. Och vi är live här nu. Jag går ner till Mixed igen och det var början här. Den här notebooken som jag har framför mig nu, den ligger redan på GitHub. Det är på samma repository som jag har lagt ut mina tidigare. Den ligger inte på Moodle än. Jag kommer putta upp den där PDF-format också. Ni som önskar läsa en PDF. Men om ni surfar in på GitHub och in mitt användarnamn FRAHLG. Ja. Då hittar ni en rep som heter Courses och där under hittar ni just den här notebooken. Så om ni vill scrolla med i den, den blir inte interaktiv men ni kan åtminstone se den likadan som jag har den. Vill ni köra koden i den här så är detta en Python-fil. Det är bara att det innehåller en del metadata runt omkring då för att den ska formateras lite bättre. Och för ni som inte, jag har nog nämnt det här med Jupyter Notebooks innan. Det här börjar väl de facto bli lite standard inom data science och machine learning. Det används jättemycket. Just det här sättet att programmera. Alltså just när man ska dela och visualisera och hålla på och jobba mycket med data. Inte när man ska bygga program. Då är det kanske inte det lämpligaste sättet. Ja, så då, idag då ska vi jobba med filer och kataloger och textfiler och framför allt errors and exceptions, vilket är mycket viktigt. Jag har ju sett att en del av er redan har gjort det här. Alltså just error handling har redan en del hittat till. Det har jag sett när vi har gått runt och tittat på labbarna. Det måste man klara av när man ska bygga ett program som ska användas av någon annan än er själv. När ni använder programmet för er själva, ja, spelar roll. Ni får ju ta hand om de felen och åtgärda dem då. Men om någon annan ska använda det här programmet som ni har gjort då, då måste ni tänka på att eventuella fel då ska kunna hanteras på något sätt. Ni måste ha en tanke på det. Vi kommer prata om det. Okej, vi börjar med Working with Files and Directories. Jag kan ju säga likadant som jag gjorde förra gången. Vi ser om jag kan lyckas den här gången då. Om vi inte håller hela 2 timmar så yes. Jättebra. Det finns en modul som heter det OS Module. Och med denna så har ni en hel radda med funktioner som ligger under. Några stycken som är bra att känna till. Det är till exempel getCWD. Och då får ni ut från den var ni befinner er i filsystemet. Och var är detta någonstans? Ja, det beror ju faktiskt på var ni har lagt er Python-fil. Om ni befinner er i en katalog och ni skriver från den katalogen Python och sen mellanslag och sen er Python-fil, då kommer ni befinna er i den katalogen. Så när ni ska ha ett filträd eller ni ska ha någon data eller någonting sånt så kan det ofta vara att man tänker att det är i att den katalogen är referens då. Så har man en datakatalog eller någonting under ett library eller någonting sånt så ligger det under den. Ni ska ju aldrig använda absoluta referenser som i detta fallet. För om jag skulle dela med mig det här programmet och jag har skrivit att det ligger under Uses Frederick GitHub Courses, då fungerar det bara på min dator. Alternativt får ju ni se till att bygga ett likadant filträde på er dator.
Men på det här sättet så kan man få reda på var man är någonstans i systemet. Jag kan flytta mig. Och i detta fallet så är jag så här. Jag ligger i fel. Jag får återställa den, flytta mig tillbaka. Så. Och precis som när ni skriver CD, alltså Change Directory, som är likadant både på Mac och på Windows och på Linux, så flyttar ni er mellan olika bibliotek med OS Change Dir. Och jag har en underkatalog här nu som heter Figures. För att ni ska se hur detta ser ut då, så minskar den här lite grann. Och sen ska jag bara visa. Så ni ser, här har vi min katalog och den här filen ligger nu under den jag håller på att jobba i, Session 7 File IO. Och sen så ramlade jag in i den här som heter Figures där under. Så då såg ni hur det såg ut. Jag gör den här stor igen. Vill ni gå ett steg neråt, punkt, punkt. Vill man referera till den katalogen man befinner sig så är det en punkt. En del av er kanske känner till det här, men det har inkonstigheter. Och sen ser vi då att jag gick in i den här Figures-katalogen och sen hoppar jag ner ett steg och sen helt plötsligt var jag tillbaka igen där jag började då. Ni har fattat grejen här nu. Så get CWD, där har vi då vårt arbete, working directory. Och det är topmost, det är not the same folder as containing this program code. Ja, det beror ju på var den ligger. Och om ni har ett working directory och ni har underkataloger där i, så kan det vara så att ni började ett steg neråt. Det där kan vara lite förvirrande. Och sen kan det ibland vara så, det kan vi bara säga, filsystemen på en Windows-dator och en Unix eller Linux, alltså en Mac, de använder ju backslash respektive frontslash. Och vi har C-kolon och det har man inte på en Mac eller på en Linux då. Det här kan ställa till problem. Så när ni skriver ut och ni ska flytta er i ett programträd eller någonting sånt, så ha det i bakhuvudet då. Och det finns absolut vägar kring det här för att få detta fungera på bägge systemen. Men det är bra att känna till. Men så länge ni jobbar på er egen dator nu, så behöver ni inte tänka så mycket på det. Och i den här assignment nummer 3 så kommer det inte vara något större problem som jag ser det. Som i detta fallet här så gjorde jag det jag sa ovanför här nu. Jag bara hoppar mellan olika kataloger. Och ett annat väldigt bra en funktion som ni kommer behöva använda någon gång, det är något som heter ListDir. Och den ger tillbaka allting som är i katalogen. Alltså samma sak som om vi skriver LS eller DIR i Windows. Så listar ni vad är för innehåll i katalogen då. Och den ger detta som en lista. Så det kan ju, ni kan ju tänka er då, och den här listan då innehåller då, ja, string objects i den här listan då. Så varje sån här fil är alltså ett string objects. Så då kan ni ju tänka er att ni skulle kunna göra lite roliga grejer. Att om ni nu vill sortera ut allting som slutar på punkt py till exempel, så skulle man ju kunna skriva ett string och sen så hade ni den där funktionen ends with. Och det skulle ni kunna testa på den här listan som ni bara kan få ut med directory. Och sen bara så har ni en lista med någon typ av filnamn som ni möjligtvis söker efter. Och det ser ni här då. Ser vi här att vi har inga Python-filer. Jo, det hade jag en. Vad ska jag nämna mer om det här då? Om ni tittar på den här så ser ni att det är lite den här konstiga filnamn då, .dsstore. Den där hittar ni på alla mackar. Ni ser den inte om ni går in i findern, men det här innehåller lite metadata för Mac OS då. Jag vågar inte exakt säga vad den innehåller, men är det metadata för ikoner eller vad det kan vara i den här mappen då. Men den här filen, den hittar ni lite överallt då på en Mac-dator då.
Jag vågar inte säga vad det finns mer på Windows-datorer, men det är möjligt att det finns några gömda filer någonstans som innehåller någon metadata där, jag är osäker på det. Pycache, den är också dold. Ser ni inte om ni skriver dir i katalogen, men här får ni ut allting. Saker som börjar på punkt, de är som default oftast, alltså de är dolda av filsystemet. På en Windows-dator så brukar man kunna gå in under Explorer och så kan man välja visa dolda filer och då kan ni få se de här även i Explorer. Det gör motsvarande sak på en Mac också. Men dessa är tanken att de ska vara dolda. Det kan, men ni ser, ni får upp dem även i den här funktionen då. Många av er har säkert någon som heter .vs code. Nu har jag ingen VS Code. Jag har inte använt VS Code just i den här katalogen. Men då ligger det inställningar då. Om ni har gjort ett workspace till exempel och ni har detta så kan den fin hamna där. Ja. Det var ListDir. Den ger då en lista på saker som är i katalogen. Ja, mycket bra, tänker man då. Så finns det en annan funktion som är jättebra, som heter ScanDir. Och man kan tänka att den här gör ungefär samma sak då. Det är inte riktigt. Jag vill köra den där så kan vi se vad det kommer ut lite grejer här. Men om vi tittar på den här OS ScanDir och sen skriver jag inom punkt här. Det betyder att jag vill scanna den katalogen jag befinner mig i det här. Faktum är att jag är ganska säker på att den funkar ändå. Om jag inte skriver någonting så är det default i den katalogen jag befinner mig i. Så jag måste inte ange den. Den här ger en iterator. Den gör samma sak som ListDir. Det den gör är att den listar det som finns i den här katalogen. Men istället för att ge en lista, alltså våran type, alltså en class list, innehåller sträng och strängar, så ger den en iterator. Alltså den ger, det här är en helt egen klass som vi kan använda för att ta reda på lite mer information om vad som befinner sig i den här katalogen. Och vad menar jag med det då? Jo, precis i det här fallet här ovanför då, så har vi ju en katalog här som jag håller på att lista nu då. Då ser vi att den första här nu är Session 5 IPNB. Class, då tittar vi på den här. Det den gör är att den listar bara med den andra funktionen, ScanDir-funktionen istället list här då. Och sen har jag ut en for loop för entries i den här. Där jag bara printar ut vilken typ det är, vilket namn det är och så vidare. Och det här är inte några strings nu, utan jag har i den här ser ni for a in entries, så att för varje loop här nu så är det ju varje position i den här, vad som kommer ut från den här OS ScanDir då. Så ser ni här då att class och den här type a, då kan vi se att ja, men det var class. Och det står inte string och det står inte lista, utan det står någonting annat. Ja, det står att POSIX DIR ENTRY. Okej, okay. Ja, det var någonting annat där. Sen ser vi då att den här har ett attribut som heter name. Så vill jag komma åt namnet, ja, det är inga problem, då är det dot name. Märk väl nu, det här är ingen funktion, utan nu är det någonting annat. Jag kan redan där, den här är ju väldigt lik ends with G. Det är ju precis, det är en stringfunktion som jag kör på min name här. Fungerar alldeles utmärkt. Jag skulle gissa att aName här nu faktiskt lämnar en string som jag i sin tur kör en funktion. Så att jag kan direkt köra samma exempel som jag gjorde ovanför här. Att jag hade bara ends with på min string. Kan jag bara stoppa på min name här då. Men jag kan göra andra grejer också. Is file is dir. Ja, det är inte lika enkelt att göra. För om jag bara listar mitt directory med listdir. Och om vi tittar på den så här. Var någonstans står det, om det är en fil eller en katalog? Ja, det står ju ingenstans. Jag skulle ju kunna tänka mig att den här data och figures här då, det gissar jag nu, det är undermappar. Men det står ingen information här. Det kan lika gärna vara en fil som heter data utan någon ändelse. Så den informationen får jag inte med, utan jag bara listar min katalog. I det här fallet så har jag en testfunktion. Den kommer ju lämna true eller false då. Om det är en fil eller en directory. När jag använder den här funktionen då. Så de är ju snarlika. Jag
Ska jag bara lista min katalog så kan jag göra det på ett väldigt enkelt sätt med listdir. Men om jag använder scandir, då får jag ut en iterator som jag i sin tur då kan använda som att testa lite funktioner på. Men om jag ska lista de här så skulle jag ju kunna göra en iterator i detta fallet och sen bara printa ut name.name, så hade jag i princip fått ut samma information som jag fick på min andra funktion där uppe. Ja, det var den. Då har vi talat om de två. Oj, det var många saker här så jag ska få rulla ner. Det här exemplet tog jag från Jonas PDF-slides här. Om vi tittar då har du till exempel en funktion här nu. Det är precis på motsvarande exempel som vi har ovan här då. Jag hoppar in i den här katalogen då som jag befinner mig nu då. Där har min kursmaterial då. Sen gör jag en funktion som heter isHidden. Och det enda den gör är att return entry name start with dot. Så att om det här som går in i funktionen börjar med en punkt, ja, då kommer den ge true då. För det här är ju en true och false. En annan funktion, print list of entries. Och sen det den gör är att den bara rullar igenom for entry in list of entries. If entry is not is file and not is hidden, då printar den. If entry is dir and not is hidden, då printar den. Och sen rullar vi igenom, gör en scandir på path och sen så print entries. Och det är ju den här funktionen. Puttar in entries, vilket var vår iterator från vårt scandir. När vi tittar på den här nu så skulle vi kunna tänka oss att vi faktiskt inte får ut några saker som börjar med punkt. För det är ju det vi har gjort då. Att ja, and not is hidden entry. Så om den är true då kommer det ju vara not true. Och då har jag gjort med en liten funktion här där jag faktiskt kan dölja de här om jag nu skulle vilja göra det. Detta hade ju gått att göra även med en listdir. Ja, det hade du. Jag hade ju kunnat titta på den här stringen om den börjar med punkt. Och det är i princip det jag gör då. Men då hade jag inte kunnat få ut den här informationen. Att det här är ett directory och det här är ett directory. Det här är en file. Det kan jag göra med scandir-funktionen. Yes, och sen ja, det den gjorde här nu var bara att gå ner en våning. Och sen gör den likadan. Så det vi ser här är nu roten på min katalogen som var under ett DB501 i det här fallet nu då. Innehåller inte så mycket. Ni la en license, en readme-fil och sen så låg den PNG-image där. Jag är osäker på vad det är för någonting. Det är något skräp som jag har. Någon screenshot eller någonting sånt som jag har råkat hamna på fel ställe antar jag. Men vi kan se vad den innehåller i alla fall. Och sen ser vi ju att vi har vårt directory här också då, som var där vi kom ifrån uppåt då. Ja, så OS list dir path, så då får vi listan där. Tänk på att de här kommer ut som strings. Ni vet inte mycket mer än så. Det är en enkel funktion för att göra en enkel sak. Och som sagt, lista till strings bara. Scandir approach, då får ni en iterator som ni inte direkt kan använda, utan om ni vill ha ut position nummer ett i den här iteratorn, ni måste använda en for loop till exempel för att rulla igenom den. Ni måste använda attributet name om ni vill ha ut på namnet, men ni har också en hiskelig massa andra metoder som ni kan använda på för att ta reda på vad detta är för någonting. Det finns mer som vanligt om ni läser dokumentationen. Entry name, entry path, is file, is dir. Ja. Och då, jag vet, jag fick frågan om någon där. När använder man en sån här recursive funktion då? För vi pratade ju om det här med recursive funktioner och det var ganska tidigt där. Och det blir ju ganska stökigt med en gång när man pratar om recursive funktioner. Vad det är man kunde gå in och titta på din notebook? Jesper frågar där. Allt borde finnas på Moodle. Ja, den här ligger inte på Moodle, den vi tittar på just nu. Om du, jag ska bara skriva i chatten här så att det kanske jag skulle gjort med en gång.
Så. Så nu ligger den i chatten, ni som tittar här. Så ni kan komma åt just denna notebooken. Och den heter Session 7. Okej. Recursive-funktionen. Är ju, man blir ganska lätt, vad ska man säga, vimmelkantig när man tänker på en sån fungerar. För att man behöver sätta sig och rita ner och verkligen fundera på att du har en funktion som kallar på sig själv. Och ja, det blir lite krångligt då. Och sen måste man ju alltid ha ett base case och så då. Och när ska man använda den här recursive-funktionen då? Varför ska man inte bara använda en for loop? För att du kan egentligen lösa allting med en for loop som man kan göra med recursive-funktion. Det var det vi pratade om. Oftast är det också ett kanske bättre sätt. Men just när vi ska lista katalogstrukturer, då är det här en ganska bra funktion. För det första så är det ju ett base case per definition, för att ni har ju inte ett oändligt antal kataloger på er hårddisk. Någonstans så kommer det ju komma till en katalog som var den sista katalogen. Så där är ju ett base case. Så ni behöver inte skriva något base case i den här, i funktionen. Ja, om inte det skulle ligga oändligt antal kataloger, men då har ni ett problem, för då kommer någon funktion som inte slutar gå då. Men där är det base caset, så det liksom ligger inbyggt då. Och i och med att vi inte vet hur många underkataloger vi har, det var en sak vi skulle ta reda på. Om vi nu, jag vill veta hur många underkataloger jag har. Och ja, hur många gånger ska jag köra den där loopen? Ja just det var ju det jag skulle ta reda på. Om jag nu skulle liksom röra mig ner de här katalogerna och lista dem då. Så just här har vi ett optimalt case när man skulle kunna tänka sig att använda en recursive-funktion. Och det jag gör här nu är jag bara definierar en countDirs-funktion. Och jag skriver path lika med punkt här nu då. Det är för att om jag inte skriver någon path alls, då är det defaultvärdet, det vi pratade om innan då. Där jag befinner mig helt enkelt. Jag sätter en liten räknare här, C, till 0. Och sen gör den en scanDir i path, vad jag nu har för input i den här funktionen då. Och sen rullar jag bara in den här entries, for entry in entries, if entry is a directory. Det är alltså om den är true. Då, den hade jag när jag ville testa funktionen, jag ville se vad som hände. Men den behöver inte vara där. Då räknar jag bara upp plus 1 förstås. Så det var ju ett directory. Men om jag nu har rullat in i ett directory, så vill jag ju veta vad som är inne i det. Och då lägger jag count dirs entry path. Ja, då kör vi den funktionen, inuti den funktionen. Och då kanske det bara var ett directory inne i den här. Inne i det directoryt. Och då kommer ju den här, den delen kommer ju ge 1 plus 1. Om vi nu börjar på 0 där uppe då. Och så vidare. Så att här har vi ett ganska, och sen return C förstås då, när du är klara med den. Och det funkar, för den innehåller 5. Jag har faktiskt dubbelkollat då. Så det bör fungera. Och kör jag det på ett litet lägre ner här då, i den, då var det 1073 subdirectories, går snabbt uppåt då. Kan man ju tänka sig att man gör så där och ser vad som händer. Jag har redan testat och den kommer inte fungera. Och det har att göra med att det är någonting i min sån här box, temporary items, som det är operation not permitted, så den har inte tillstånd att gå in i det trädet. Jag vet inte exakt varför, men den här box-driven som vi har på våra datorer, det är typ Dropbox då, den skapas som en virtuell filsystem då, den här boxen ligger på, där du inte riktigt vet vad som ligger i molnet och vad som ligger på din hårddisk för att den ska spara plats. Så att, ja, det kan hända lite fel, men här hade det ju varit ganska bra att ha lite error handling. Nu bröt jag ju mitt program här, så nu skulle jag visa detta. Och det här är ju helt okej, att jag ser ju vad som är fel. Det står ju här operation not permitted. Så vet jag inte varför, men jag vet ju åtminstone varför den inte rullade väl med den här då. Så den här countdirs är recursive. Ja, det står difficult to handle without recursion. Ja, jag har ingen riktig lösning på om det är någon som kommer på så här. Ja, men så här skulle man kunna göra utan recursion. Så hojta till då. Det är klart att det går. Jag skulle ju kunna göra detta med en for loop, men jag måste ju först ta reda på. Ja, det skulle gått att göra förstås en while loop eller någonting. Och sen
kolla om det inte finns några bibliotek under, och sen på något sätt ha en räknare som rullar tillbaka och sen går ner ett steg och sen upp ett steg och så då. Så det skulle inte vara omöjligt alls. Men den här funktionen hade ju blivit klumpigare och kanske betydligt svårare att förstå. En recursive funktion är enklare här. Men en while loop, ja, det hade nog gått rätt bra. Ja, då har vi pratat lite om OS-modulen och hur ni kan röra er runt i ett filsystem och hur ni kan få ut lite information om vad som finns i filsystemet. Och det här kommer ni att behöva använda i assignment nummer 3 på något sätt. När vi ska läsa text och skriva text. För det är ju så här att nu kommer vi ju till det här. Innan har ni skrivit ett program. Och sen gör man någonting som visas på skärmen. Men väldigt ofta så vill man göra ett program som på något sätt plockar in någon information, gör någonting med den informationen och skriver ner det. Alternativt så, ja, om ni gör några beräkningar av något slag, så kan det ju vara bra om inte de försvinner när man stänger av datorn, om man har det i en lista. För direkt ni har en Python interpreter, det som finns i minnet, ja, det försvinner ju när ni stänger av datorn eller när ni stänger ner er Python interpreter. Så det är ju väldigt centralt att kunna läsa och skriva filer. Och det är väldigt enkelt i Python, mycket enkelt. Och i detta fallet så sätter jag bara en path. Det jag gör här, där, här har jag min grundsökväg och sen så har jag bara plussar jag till, om ni ser det här då, en textfil här som jag har tankat hem från internet. Det är scen 1 från The Holy Grail. Och sen det jag gör är att jag skriver file är lika med open path. Open här nu, jag har inte importerat någonting, utan open är ett keyword i Python. Så det jag gör är att jag öppnar den här filen och här kommer det vara en sträng jag puttar in. Och det är den strängen ni ser här uppe. Så det är en lång sträng. Och då behöver ni nödvändigtvis, nu har jag med precis hela sökvägen. Men om ni vet precis så går det att sätta in en relativ sökväg. Jag skulle kunna, om jag vet var mitt program befinner sig. Det här är ju en sak som, ja, det är ju alltid bra att jobba med en absolut sökväg i den meningen att, ja, då vet ni precis var den pekar då. Vi kan kanske få prata mer om det sen när vi gör våra labbar här då, men det går ju att göra på olika sätt då. Men det går att putta in en relativ sökväg också. Och med relativ menar jag att det skulle kunna vara data slash och sen filnamnet då. Men då måste jag vara säker på att jag befinner mig där jag befinner mig. I detta fallet så vill jag vara säker på att jag hamnar där jag hamnar. Så jag inte krånglar till det. Där, och sen så sätter jag bara en line count lika med 0 här då. Okej, varför gjorde jag det? Vi kan titta här nu då. For line in file. Okej, så då har jag alltså en file. Jag gör ett object här med open path. Och sen så ser ni innanför den här, det är faktiskt en parameter här. Två parameter på den här open. En parameter är ju sökvägen till filen. Den andra parametern är R. Och R står för read. Så jag öppnar den här i läsläge. Och ingenting annat. Så nu kommer jag bara läsa den här filen. Och sen så gör jag min for loop. For line in file. Ja, det är ju faktiskt då att nu läser jag en rad i taget då. Line count plus 1. Jag vill bara räkna antalet linjer. Och sen print line. Så printar jag bara ut det. Så den kommer läsa en rad i taget här. Och märk väl här nu. File, close. Här öppnade jag en fil. Och här stänger jag filen. Varför ska man stänga en fil? Det hade fungerat även om jag inte hade stängt den här nu. Men ni måste alltid göra det. För ni kan råka ut för problem annars. Om ni har filer öppna. Och det är ju må vara mindre farligt då om ni till exempel bara läser en fil här då. Men ni har ett objekt som ligger och läser en fil. Så skulle den behöva flyttas eller göra någonting med en annan del av filsystemet, så ligger Python om du håller den här filen. Ungefär som att ni har ett öppet Word-dokument och sen så kan ni försöka flytta den här filen. Ni måste först spara och stänga ner Word. Så ni måste alltid stänga den när ni är klara med den då.
Men om ni skriver i en fil och ni inte stänger den, då skulle det kunna vara att det faktiskt inte har hunnit skrivas ner till disk eller att det ligger någon buffer emellan eller någonting sånt. Då. Så det är viktigt att man tänker på att man stänger den när man är klar med den operationen man ska göra. Då. Och vi tittar på hur det blev. Och då ser vi då att jag läste den här filen. Ser ju bra ut. Funkar bra. Det är faktiskt ifrån... Det är skriptet från den här filmen, från scen 1 här. Om ni kommer ihåg denna så är det blås lite i början, wind, och sen klopp, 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 klopp. Det är ju inte hästhovar här nu, utan han springer med runt med 2 kokosnötter. Och det är så den börjar där. Och vi rullar ner. Ja. Varför har den gått igenom varje rad och inte varje bokstav? Ja, just det. Det är egentligen så denna fungerar, på det sättet jag skrev det. Så den läser radvis här. Okay. Och om jag hade velat liksom gå igenom varje bokstav i så fall? Ja, då hade jag ju kunnat, för varje rad här nu kommer jag ju kunna göra någonting med, om man säger så, inne i min loop då. Skulle jag så behöva typ skriva a for line file och sen så en till för loop för att i varje? Ja, man kan säga så, men det går nog att göra på olika sätt. Nu var frågan, ni som är med på online här, jag skulle nog kunna lägga till att en for loop inne i min for loop då, där jag gör någonting med varje rad. Och då skulle jag ju kunna göra att jag rullar egentligen igenom bara varje position. Jag skulle kunna göra en längd, om man säger så, på min line som kommer in i for loopen och sen rulla igenom den med en ny loop då. Det skulle nog vara ett sätt. Det är möjligt att det finns något snabbare sätt, men då måste jag nog faktiskt sätta mig och bara kolla dokumentationen. Men det skulle absolut fungera. För när du väl kommer in i den där for loopen. Hade tilldelat typ av path till en textsträng, hade den gått igenom varje bokstav, vi hade en for loop då. Men nu när vi har ett dokument så har den gått igenom varje rad istället. Ja. Men det hade gjort även om det hade varit, om den här filen hade innehållit en rad, så hade den gett hela raden på första loopen, om man säger så. Ja, just det. Men om vi tittar nu då på printouten här, då ser vi då att i och med att jag har gjort en print line här nu då, så varje line, varje rad den läser in här nu då, kommer den här funktionen kommer ju avsluta med en ny rad, och då blir inte riktigt, det öppnar då dokumentet i en textläsare. Då kommer det. Jag måste flytta ner den här. Där har vi den. Och sen tar vi data och sen tar vi den här. Här har vi själva filen. Så här ser ni hur den ser ut då. Och den såg inte riktigt likadan ut här. Det var ju lite stökigare där, va? Så det är ju för att min printfunktion helt enkelt lägger till lite mellanrum och så, där jag kanske inte vill ha några mellanrum. Och vad kan jag då göra åt det? Ja. Då har jag en funktion som heter strip där. Jag gör det här är samma som innan. Jag har kommenterat bort den där, för jag använder precis samma path som i ovanstående exempel. Och då ser det lite bättre ut. Jag hade nog möjligtvis kunnat gjort på samma sätt. Hade jag nog kunnat göra ends, width och sen så bara tomma citattecken. Det hade gett samma resultat. Ja, vad har vi mer här nu då? Och om vi tittar på den här. Vad är det vi gör här? Jo, här har vi, skapar jag en string. Tom. Så jag bara skapar en variabel. Och istället för att jag printar ut den här i min loop, så kan jag lika gärna lägga till mina rader. Och det här ser ni att det är ett plus, så att jag bara addar dem då. Och det jag gör är att jag puttar bara in dem i en string. Stänger den och sen printar den. Så det här är också ett sätt då. Det är liksom, då har jag en hel string med min text. Det jag gör att jag flyttar den här textfilen till en stringvariabel. Och jag har ju den här i en stringvariabel som du är ute efter då, att jag
har ju en hiskelig massa olika operationer jag kan göra med den här springvariabeln. Jag ska ju till och med göra den till en lista om jag vill det. Och jobba med den på olika sätt då. Men det fungerar bra och det blir ju samma resultat där. Och ni ser man ju inte det i, de är ju osynliga då, men det är ju line breaks i den här. Så att när det är en ny rad så är det ju en line break. Ni ser ju inte line breaken som ett tecken i den här filen, men de ligger ju med här och de hänger med över till den här stringen också. Det som kan hända, och detta nu kör vi ju med engelsk text. Det här är inga konstiga tecken, utan vi befinner oss, om man säger så, på en lägre nivå av den här ASCII-skalan, så att vi inte har några problem. Skulle vi ha med lite OEÖ, då skulle vi kunna upptäcka att vi har problem, beroende på vilken encoding vi har. Och när ni läser eller skriver filer så kan ni ange detta. Python kör med UTF-8 som default, åtminstone på min dator. Det kan skilja mellan Windows-datorer, Mac-datorer och sånt då när vi går in på det här med encoding och så. Men så länge vi kör här nu med engelska tecken och inte krångla till det, så bör vi inte behöva tänka på det här. Men jag bara nämner det här nu för att om det kommer att, ja men vänta nu, det kommer ett frågetecken eller det kommer en konstig krummelur som inte har sett innan och sånt då. Då är det på grund av att ni har fel encoding helt enkelt. Och det finns ju förstås parametrar för det, så det är inga konstigheter alls. Men det är någonting man måste ha koll på. Och ni kommer 100% allihopa uppleva detta i något tillfälle när ni jobbar med text. För det är alltid ett gissel. Just det, och sen stäng filen. Att om ni har en non-closed connection så ja, kan det bli problem. Nu ska vi skriva. Och det är inte så speciellt mycket svårare här. Här har jag en sökväg som heter output.txt. Den ligger under data. Här har jag puttat ihop det till en string innan jag gjorde det på två rader. Praktiken är precis samma sak. Jag har en string bara. Det är inte mer än så. Och jag vill bara skriva ner den här stringen till en text. Jag börjar med file open. Den skillnaden som jag har nu mot innan, det är att jag har W istället som står för write. Innan var det R för read. Sen skriver jag file.write. Då har jag min write-funktion. Och sen så puttar jag bara in den här stringen som jag har ovanför här som en parameter. Och när jag gör detta, så oavsett vad det, om filen inte finns, då görs den. Och om filen innehåller någonting annat, då gör den inte det längre. Utan jag skriver alltså över filen. Så oavsett vad det är för någonting i den här filen innan, så kommer det försvinna. Och vi kan ju titta här nu. Här står det i den här filen output. Här nu står det first line to add, last line to add. Det var alltså inte alls det som står där, va? Så skriver det. Nu har jag skrivit ner den stringen. Kan vi titta i den här? Ja, och då ser vi här att det står i alla fall inte det som stod nyss då, utan det stod det som jag puttade in i den här filen. Så det försvann alltså det som var där innan då. Så det kan ju vara bra att tänka på att kommer till fler funktioner sen. Och ska jag nu läsa den här så kan jag ju läsa ut den och det verkar ju fungera då. Och jag har ju samma path för bägge här då. Så att, vad kan jag mer göra här nu då? Vi kan ju lägga in då nya new lines i den här. Tittar jag på den filen nu så ser ni att det ligger det do, re, mi, fa, det ligger på varsin linje här. Det kan ju, jag förstår att det kan vara lite smått för er som, kanske inte ni som sitter här inne. Nu är det lite större i alla fall. Men här har vi den filen som jag skriver ner nu. Och läser jag den så kommer det med. Ja, så det, glöm inte bort line breaks. Och open är för öppna en fil. R, reading, där står det fel. Det ska ju stå W där för writing. Ett A, appending,
Så om jag vill lägga till någonting med fil och inte vill ta bort allting som står där innan, skriv då rätt att ni vill lägga till. Default is R, så en open path, alltså om ni inte använder några parametrar alls då, så kommer det vara att ni läser filen då. Yes, och ja, file open, for a line in file, one line at a time. Jag har inte skrivit ner det här, det är därför jag inte vågar svara rakt ut då. Och det kan vara ett enklare sätt på den frågan. Ja. Men det är bättre att jag inte står och söker på informationen mitt under brinnande lektioner. För det brukar alltid finnas ett bra sätt. Så därför är det bra att läsa dokumentationen. Vi återkopplar till det, så kollar jag strax. Och om jag ska läsa och skriva och så vidare, så gick vi igen där. Yes. Nu gick jag igenom ett sätt, och det var ju då file lika med open. Och sen så kan vi göra detta på lite olika sätt, om jag ska läsa, skriva eller appenda. Och när jag öppnat mitt filobjekt så kunde jag läsa det rad för rad och göra någonting med varje rad, printa eller lägga in strings eller skriva eller vad jag ville då. Och glöm inte då att stänga filen efter. Så en close när ni är klara. Men det finns någonting annat då, en safe handling with S. Och det här är det rekommenderade sättet. Så nu visade jag ett alldeles utmärkt sätt som fungerar bra. Men det finns ett rekommenderat sätt. Och detta är vi inne på det rekommenderade sättet då. Och det är with open S. Och det här är lite kryptiskt, men då behöver ni inte tänka på att stänga filen. För att när ni gör på detta sättet, så är det som att ni öppnar den här filen och sen gör ni någonting, och sen när den är klar så är den klar. Det är, ni behöver inte ha en open och sen en close efter. Men i praktiken i övrigt så är det ja, samma. Då. Ni ser att det är with och sen har ni open path och sen as file. Så att syntaxen är väldigt lik, men ni skriver det på en rad med with och as. Det är egentligen de två keywordsen. Open-funktionen är ju samma där då. Objektet file i detta fallet då, som inte behöver heta file för den delen, det kan heta någonting annat, vad ni vill. Men om det är en fil ni öppnar, så kan det ju vara trevligt att ni vet vad ni skriver. Men det här fungerar då på samma sätt, så det här är då det, om man säger så, rekommenderade sättet då. Och det introducerades någon gång. Jag vågar inte säga det, jag får nog läsa på dokumentationen där, men detta är inte liksom original Python, utan det kom väl någon gång under resans gång i någon Python-version då, när man ville göra detta lite bättre då. Så det är alltså den rekommenderade vägen att öppna en fil och skriva till en fil. With, open, as och sen file. Yes. Om vi inte har den där filen då, alltså, som vi har tilldelat till här, om den inte finns, ja. Om jag skriver ja, om jag läser nej. Så, och frågan var då att om den skapar filen, om den inte finns då. Så skriver jag till en fil, så ja, då kommer den skapa den filen då. Och vi kan ju testa här bara. Nu ska vi se. Nu suddar den ut någonting där. Så ska det vara. Jag skriver output 2 här då istället. Så då har vi ingen fil som heter. Och då ska vi se, då får vi något felmeddelande där, ja, precis. No such file and directory. Men vi kommenterar bort den första där. Testar den andra bara. Och där ser vi att när jag skulle skriva då, dök den upp. Utan att den fanns innan då. Och sätter jag det till ett A här nu då. Då kommer vi se att då fick jag. Ser man ju lite här ändå, men då appendade jag istället för att jag skrev över filen då. Då la jag till den här informationen. Skapar den då även med appending? Det var en bra fråga. Jag skulle vilja säga ja, det gör den. Vi gör ett försök. Det gjorde den. Så även när ni kör append. Men det är liksom lika bra att testa här nu när jag svarar på frågan. Det är ju perfekt. Men with open as
använda det sättet då. Det andra är absolut inget fel att använda heller, och det är bra att ni vet om det, för ni kommer kunna hitta det på massvis med olika ställen. Men det här är introducerat av en anledning. Och det kan ju tyckas lite kryptiskt, men har man valt att göra det på det här sättet då. Ja, nu går vi in på error handling. Klockan är 16 här nu, men jag kör bara på helt enkelt nu. Så tänk om jag skulle vara klar lite innan utsatt tid någon gång. Det hade varit fantastiskt. Och ni har ju, det här är ju lite roligt att prata om nu, för att det är ju någonting som, om det är någonting ni ska kunna, så är det ju att få upp massa fel när ni skriver kod. Har ni inte fått upp 100 fel eller ännu mer, så har ni inte helt enkelt försökt tillräckligt mycket. Det här händer ju hela tiden när ni skriver kod. Och det är ju ganska naturligt. Och ni får ju en hiskelig massa olika runtime errors när ni gör någonting som inte stämmer då. När ni skriver något, det kan ju vara ett syntax error, eller det kan vara ett value error, det kan vara ett name error, det kan vara många olika errors. Vi kommer titta på en lista längre ner, så behöver vi inte fråga någon här nu. Vad finns det för några? Ja, det finns en lista. Men i detta fallet nu då, så har jag ju två funktioner. Och varför två funktioner? Ja, det är för att visa, vi ska bara titta på hur den här outputen ser ut. Så det är egentligen det som är hela grejen. Annars hade man kan inte göra det här med ingen funktion alls. Jag ska dividera tal med noll. Och då kommer jag få ett error. Och det erroret heter zero division error. Och det är för att det blir ett oändligt stort tal. Men här har vi en funktion som heter division. Och det den gör är att den dividerar två tal med varandra. Och sen har jag en annan funktion som heter m. Och det enda den gör är att den kallar på en funktion som heter division. Så att, ja, den gör inte så mycket den där funktionen egentligen. Men den kallar på en annan funktion. Och sen så testar vi kör den här funktionen nu då. 5, 0. Så alltså 5 genom 0. Och det är intressant det här nu, och varför jag nu har två stycken funktioner för att visa någonting som jag hade kunnat göra med ingen funktion alls. Jag hade kunnat skriva 5 genom 0 och sen har jag fått samma felkod. Jag har fått ett zero division. Men det är att om ni tittar på den här tracebacken, som är en väldigt bra grej med Python, att här har man mycket information. När ni får ett fel i Python, så är det generellt sett mycket enklare att felsöka Python-koden mycket annat. Allt är väl förstås vad man är van vid. Men det står klart och tydligt vad det är för något fel. Så det är rätt enkelt. Det står gå till radnummer. Vi kan titta på här då att, ja, då har vi rad nummer 8. Den var ju markerad. Någonting hände där. Print M50 där. Okej, okay. Och den gick i sin tur till funktion. Nummer. Rad nummer 5. Return division AB. Som i sin tur gick till return A, B. Och här fick vi ett fel. Zero division. Så jag kan ju alltså se hela trailen här nu. Från när någonting hände och de här funktionerna som är kallade på vägen nu då. Så jag har ju på så sätt då. Så då har vi från den där ser vi på line 8 och så vidare då. Och då fick vi ett zero division error på line nummer 2. Så ni har ju förstås sett de här 100 gånger innan och läst dem. Försök att se att ni förstår vad det var för någonting som hände. För det är den här som ger all information för att kunna felsöka och kunna göra bättre nästa gång. Ja, men vad hände nu med mitt program då? Om jag nu ville ha ett program här. Här gör jag massvis med roliga grejer här nere. Jag har ett superavancerat program som gör saker. Och det är den här som var viktig nu för mig. Det hände ju aldrig. Det var ju lite dumt. Så att det är, när jag får en exception här, ett zero division error, då slängs jag ut det programmet här. Jag gör ju ingenting mer i det här programmet nu då. Och det kan ju vara bra om jag på något sätt, om jag vet att det kan vara så att det här händer, eller att jag på något sätt tar hänsyn till det. Eller jag kanske vill ge någon input till användaren att ja, men du får inte göra dividera med noll, för det funkar inte. Jag kanske vill skriva det i klartext då. Då är det bra om jag har ett sätt att ta hand om det här. Och det är precis dit vi kommer nu då. Och det man kan göra då, och det här är bara som ett pedagogiskt exempel, så här är inte rekommenderat att göra. Så nu kommer vi till det pedagogiska exemplet, don't do this. Men om jag nu till exempel har, jag gör en funktion som heter getElementAtList. Okej.
Och så kan vi se här då att ja, om det här, jag get element här, och då har vi puttat in en lista och sen ett index. Så att om jag har en lista som innehåller ett visst antal, ja, 10 stycken objekt, och jag puttar in ett index på 15 här, kan ju tänka er där då. Då kan jag säga att om nu index är mellan längden på listan och lika med eller större än 0 då, den ligger däremellan, då är det ju helt okej. För att om jag nu har en lista jag kan ju göra en lista här då. Ja, den är inte så lång den här listan. Jag har ju 3 stycken. Och om jag väljer att plocka ut A0 där, då kommer jag få 0 från den listan. Men om jag skriver 10 här, då kommer jag få någonting som heter index error list index out of range. Vilket inte är så konstigt, för jag försöker kalla på den här då. Så då hade jag ju kunnat skriva min egen funktion då. Den här är ju en jättebra funktion. Not. Tänk nu på det. Den gör vad jag vill i för sig, det är inte så. Men det här kommer då att om index är mindre än mellan 0 och längden, ja, return list index. Mycket bra. Annars return minus 99 eller whatever. Jag kan ju skriva vilket jag vill här då. Och det fungerar ju. Så att om vi har en lista här nu med, ska vi se. Och sen får vi testa funktionen. Det var ingen output här då. Get element at. Ja, vi kan ju testa min lista jag hade där ovanför. A, och sen skriver jag 10 här. Så fick jag ut minus 99. Men ja, jag fick ju inget fel i alla fall. Så det är ju absolut ett sätt. Jag har ju byggt en error handling här nu. Och detta är ju liknande saker ni ut innan. Många av er har ju skrivit funktioner där ni ut en input. Och sen om man har en input som var mindre än 0 eller inte ett udda tal eller på något sätt i många av de övningarna då. Då har ni haft ett if-villkor som har sagt att men det var inte riktigt bra. Nu var det ju inte som att det hade blivit ett value error eller ett zero division error. Det är ju inte en error handling i den meningen, men ni har ju ett villkor som ger detta då. Så att, ja. En annan grej som man kan göra, och då använder vi Pythons sätt att göra det då. Det är att man lägger till keywordet try. Och inom för try så skriver ni precis vad ni vill göra. Och det kan ju vara vilken kod som helst. Om det nu kommer ett error från det här, ett exception alltså, då skriver ni vad som händer. Så det här blir ett sorts if-villkor. Och i detta fallet så är jag väldigt specifik. Att om det är ett except name error, då gör jag det här. Men om det är ett zero division error, då kommer det fortfarande lysa rött. Det var ett zero division error. Jag har inte tagit hänsyn till det här. Men då kan jag vara väldigt specifik. Att om just det här felet kommer upp. Och för en del av er som sitter och funderar här nu. Vad finns det för olika fel då? Ja, det finns en lista. Både i dokumentation och längre ner samma dokument här. Men då kan man vara väldigt specifik om vilken information. Och möjligtvis då att om det var ett name error, då skulle jag ju kunna få göra någon input till användaren eller på något sätt göra klart att ja, men det här behöver vi, denna informationen behöver vi, eller det här blir fel eller det här blir tokigt eller någonting. Så det är try och accept. Och ni kan ju se de här som en sorts if-villkor då. Tänk så här, try, det betyder ju att försök det här. Gick inte det något bra, alltså det blev något error då. Då är ju de andra, accept, är ju liksom de utförs beroende på vilket error det är. Men i detta fallet, om jag hade skrivit x lika med 5 gånger y här. Nu var ju y defined, så det var ju väldigt tråkigt av mig här nu då. Jag gör så här, del y, och så gör jag likadant. Då ser vi här nu, name y is not defined. Här fick jag ju ett name error. Men om jag kör nu den här.
Så istället för ett name error så får printaren en exception occurred. Och min kod bryts inte. Jag kan ju, mitt program rullar ju fortfarande. Så att jag behöver inte slängas ut i programmet med en sån här debug output and traceback. Så att jag skulle ju kunna, ja, jag skulle ju kunna lägga in ett villkor som gör att jag försöker igen till exempel. Och ja, just det här att när ni lämnar ifrån er ett program till någon annan än er själv, så är det bra om ja, att saker och ting inte går som man har tänkt. Ja, det kan det ju vara, men då är det bra om man försöker tänka på det och inte får en sån traceback error. Här har vi en likadan och här har vi till exempel accept zero division error, precis som vi testade innan här, exakt samma. Och istället för att jag bryter mig ut den, så ja, då ska jag göra division by zero, då det utförs här då. Och ja, jag skulle ju kunna, vi kan tänka så här, om jag gör så. Och istället för det vi säger att, vänta nu, se, nu ska vi se här. Så, m, x och sen så skriver jag y plus och sen ska jag lägga till en, blir det rätt nu då? Här är alltid svårt. Ja, just det, tack så mycket. Där, ett styck sånt och sen bort med den, bra. Bara för att jag skulle bara fullfölja tanken här nu, men låt oss säga då att jag inte vill köra division by zero, men jag istället fuskar mig till här då att ja, istället för att lägga på division by zero här nu, så ja, skulle jag ju kunna bara plussa till att om det nu skulle vara noll så plussar jag till en ofantligt liten, så nu har jag helt plötsligt gjort med en funktion som ja, nästan kan köra division by zero här, skulle jag ju lägga till ännu fler nollor här, så jag kommer väldigt nära. Så nu kommer jag ju, nu har jag byggt en funktion som klarar av division by zero. Lite artificiellt och riktigt matematiskt korrekt är det ju inte. Men ni förstår poängen här. Jag kommer inte, så någonting annat kan hända om jag får mitt fel då. Så skulle man bygga något sorts program där man faktiskt skulle kunna riskera att få en noll och du skulle vilja göra någon sorts matematisk operation på det, skulle man ju kunna tänka sig att man gör något liknande så här. Att man runt nollan då ser till att man aldrig hamnar på exakt noll då. Det skulle detta kunna vara ett sätt. Här är ett exempel då, repeat while true. Där har vi till exempel enter in 3 och sen 3. Då kommer det vara 3 genom 3. Men om jag tar 3 och sen genom 0, ja, då kommer den säga att det här var ingen bra. Du får försöka igen. Så att det är ju absolut ett sätt. Och då lägger jag det innanför en while loop här nu. Och då så länge den är false där då, så kommer den ju helt enkelt fortsätta. Eller så länge den är true while repeat loopen då, så kommer den ju fortsätta. För då kommer den ju inte göra det. Yes. Raising exceptions. Ja, vad gör vi nu här då? Här har vi en function with error handling. Och då har vi get element at list. Då har vi samma som vi hade innan, listexemplet. Och här kollar vi bara, ja, ligger vi innanför index på den här listan? Ja, gör vi det då är det inte så konstigt. Då lägger vi oss innanför return. Else, då gör jag ett error message här då. Och det gör jag bara puttar in en string. Kalla det error message. Ni kan kalla det vad ni vill. Sen har ni någonting som heter raise index error message. Och här använder vi också ett keyword i Python som heter raise. Och vi kan ju se hur detta fungerar här då. Och
Då har vi en error handling här då. Vi har först en try och då gör vi en lista som bara innehåller 10 element och sen så försöker vi hämta det 15 elementet. Och detta kommer vi har ju redan testat innan, det vet vi att det var ingen bra idé. Vi byggde en funktion som hjälpte oss med det. Men att ge tillbaka minus 99 när det inte liksom var, det kanske inte är den bästa idén då. Utan då är det bättre att köra med någon error handling då. Och i detta fallet nu så har vi ju byggt, har vi en error handling. För det den kommer göra är att istället för att ge tillbaka index på listan här. För det, uppenbarligen så kommer vi ju inte, den är ju inte mellan. Om vi stoppar in 15 här nu så kommer den inte, den if-satsen kommer inte utföras utan det kommer vara else som vi ser här under då. Och då skapar vi en string som heter error message och sen raise index error error message. Så här gör vi det. Och då skriver vi print an error has occurred och sen så print type i och i då. Och det vi har gjort här nu det är att vi har använt den här raise-funktionen för att skapa oss ett i detta fallet nu då index error tillsammans med ett meddelande. Och då kan jag ju lägga in information som då kan vara mer specifik. Jag kan ju istället förklara vad det är för någonting som blev fel. Men jag får ju faktiskt ut det här i felmeddelandet. Så det är ett ganska bra sätt om ni vill bygga er error handling här då. Så att här kan ni putta in ett message då. Ja, precis. Och om vi nu tittar, vi kan bara se. Så. Här kör jag den utan en try. Så här ser vi vad som händer när jag inte har en accept här nu. För nu har jag accept index error. Ni är med på vad skillnaden var här nu. Jag byggde min funktion här uppe. Jag gjorde en raise index error error message. Så att det jag gör är att jag egentligen skickar med ett felmeddelande med mitt index error. Jag gör den tydligare. Det kommer ju bli ett index error eftersom den försöker vara utanför. Men i och med att jag körde den här funktionen innanför en try så kraschade aldrig mitt program. Men jag printar ut mitt att jag fick ett fel och vad det var för fel. Men om jag nu kör den här get element, jag har ingen try-funktion, jag gör ingen liksom error handling här på den nu då. Ja, då kommer det ju bli ett index error. Men om vi tittar nu på outputen så hängde mitt meddelande med som jag skrev in i den funktionen. Så det här är ju ett sätt nu då att om ni vill att den ska krascha, ni kanske, men då kan ni ju faktiskt få med någon information hela vägen ut till eran traceback. Så det här är ett sätt att liksom få felmeddelande att fungera lite bättre då. Så det är ju raising exceptions. Och i detta fallet nu då så kör vi lite value error. Enter an odd integer. Om jag skriver 4 här nu då. Då kommer jag få ett value error. Och då kan jag ta raise value error. Och i detta fallet då så gör jag ju. Alltså om ni tittar på den här nu. Det blir ju inte något fel. Ni är med på det här. Om jag skriver att jag har en input. Jag kan ju skriva vad jag vill i den inputen. Jag kraschar inte ett program genom att skriva 5 eller 4. Men om jag har ett value error. Det kommer ju vara få om jag får om jag skriver in ett a till exempel. Då det måste det vara en integer. Men jag kan ju också här då. If n inte eller modulus 2 är lika med 0. Då kan jag ta raise value, the integer must be odd. Så då raisar jag ett value error, eller ett value error här. Även om det egentligen inte är någon felkod som kommer ifrån int-funktionen här nu då. Nu har jag alltså gjort att jag vill att det ska vara en felkod här då. Och det intressanta är ju att se här då om vi kör den här funktionen. Input odd int. Kör ju den funktionen här. Nu har jag ingen exception handling runt här då. Skriver jag 3 här nu då. Ja då kommer den fungera. Vi kör den igen då. Skriver 4 här då. Ja men vänta nu. Vad händer här?
value error, the integer must be odd. Så det har alltså byggt en funktion som har en, som raise en value error här. Och ni har ju varit med om detta på olika håll när ni har kodat här nu, att när ni har en int och sen så råkar det vara en bokstav med det ni ska göra, då kommer det ju ett value error. Då har ni fått det naturligt utan att ni har skrivit den själv. Men ni kan själva göra de här. Så ni kan bygga er en funktion och göra ett value error eller ett name error eller någonting sånt som kommer ut som en felkod med ert error message. Och do not use this approach in assignment if not explicitly asked for. Ja, vi behöver inte krångla till det för mycket. Det blir ju, kan svårt nog att felsöka ändå. Så ni behöver inte komma på alldeles för många olika felkoder och skriva in det i era funktioner här nu när ni gör dem i assignments här. Så att om vi inte har bett er om att göra just det här så gör inte det då. Men det är aldrig dumt att vara övertydlig i senare fall. Ja. Och Python handles all errors and abnormal conditions using exceptions. Och det är då att när ett program raises an exception så kan ni göra detta då med raise index error och sen kan ni lägga in ett felkod meddelande. Och när detta händer så stängs ju programmet ner. Precis där detta hände. Ja, vad ska man säga när ni kör med exception, precis som vi har tittat på ovanför det här, när ni kör med try och då kan ni ju styra så att om ni vet att här kan det bli ett name error eller kan bli någonting, då vill jag att detta ska hända då. Så ni får ju en mer robust kod i det fallet då. Och ni kan också få en väldigt tydlig, för om ni vet att det kommer ett name error, då kan ni ju redan tänka ut varför skulle det komma ett sånt. Ja, det skulle ju kunna vara för att man har skrivit in fel sak eller på något sätt. Och då kan man ju ta hand om det istället för att programmet kraschar. Så det är ju en sorts villkor ni gör på de olika felen som skulle kunna uppstå. Ja, separation of responsibilities. Det kan vara intressant att nämna, men det är ju ni som programmerare bör ju försöka tänka innan vad det skulle kunna uppstå för fel. Och både dokumentera koden väl, men ni får ju också tänka på att det ska vara en användare i andra änden. Det är därför som detta är egentligen mindre viktigt när ni skriver ett program som ska lösa en uppgift och ni själva ska göra, bara ha det för er själva. För då är det nästan krångligare att hålla på med det här. För alla fel som uppkommer, de är ju ni skyldiga till. Och dessutom, ni har ju en alldeles utmärkt traceback. Ni kan ju direkt se på er traceback vad det var som hände och gå in och fixa det. Men om någon annan ska använda programmet som ni har gjort och ni ska släppa det lite grann och ni inte, då vill ni inte att den här tracebacken ska hamna i ansiktet på någon som inte förstår hur detta fungerar. Och då behöver ni ha lite fantasi och tänka igenom vad skulle kunna hända här, vad skulle kunna gå fel, vad skulle det kunna vara för något felmeddelande som kommer upp då. Så att i det här fallet så är det bra tänka på hur man ska presentera detta. Ja, vi kommer i assignment 3 så ska ni använda error handling. Ni måste behöva tänka på det. Och just när man pratar om läsa filer och sånt. Det är ju en typ sån grej. Ni märkte vad som hände om jag försökte öppna en fil som inte fanns. Skriva till en fil gick ju bra, men om jag öppnar en fil som inte fanns, då blir det ju ett fel med en gång. Så där är ju en typ sån grej att det kan ju vara ganska bra att ha en error handling där så att inte programmet kraschar om man nu skriver in fel sökväg till sin fil, om man nu skulle ha en input för det. Kan det vara bra att man får försöka en gång till, och istället för att programmet kraschar att man får köra det en gång till, så kan det vara att oj då, det blev nog inte riktigt rätt på din sökväg. Försök igen. Typ. Ni fattar grejen där. Och det är ju just det att ni som programmerare vi ser. Nu tappar jag bort mig. Ja, just det.
Ja, 16.24 här nu, jag utan paus. Jag är ledsen, jag blir trött i huvudet efter ett litet tag. Så. Men nu är det ingen idé att ta någon paus, så nu kör vi. Men ni kan bygga villkor som gör att ni kan komma vidare i programmet. Ni får försöka tänka på att det är någon i andra änden som ska använda det. The gist of it, alltså det man sammanfattar det då. Enkla små program som löser en uppgift som ni själva har för att lösa en beräkning. Nah, då kan det nästan vara onödigt att göra lägga alldeles för mycket tid på det här. Men direkt någon annan ska använda det och det skulle kunna bli fel på vägen. Då måste ni tänka i de här banorna att vad skulle det kunna hända? Vad är det för något fel och sånt då? Ja. Och det var ju där, handling multiple type, den här är viktig då. Det kan ju vara att vi har olika typer av fel, så att om det är ett index error, då skulle det vara ett fel. Value error, exception och så vidare då. Den är ju viktig också, finally. Så att ni kan lägga in, precis som vi gjorde, vi lägger in någonting på try. Och sen så kan man se de här som if-villkor, de kommer börja uppifrån, så är det ett index error så kommer den utföras, då utförs inte de längre ner. Så skulle det kunna vara ett index error, ett value error, så kommer, eftersom index error ligger först, då kommer den hända, inte bägge. Men ni kan lägga in då specifikt för olika felkoder, olika saker som ska hända. Men om det kan vara vad som helst, det kan vara någon felkod, ni vill täcka allihopa, då går det att lägga in den här finally block, den är always executed. Och så den händer alltid om man säger så. Always executed. Oavsett vad som händer ovanför. Om ni bara kör exception istället för att skriva till exempel except value error. Om ni bara skriver except exception. Då är det alla olika exceptions. Så det går att skriva try och sen ska du skriva except exception och sen då får ni med rubbet liksom. Och skriver ni dessutom finally som den sista, då kommer det som händer under den här finally kommer alltid utföras om det blir en exception då förstås. Så där har vi den och där har vi index error, import error, type error, name error, zero division, value error, exception, handles all type of exceptions. Där står det and many more. Men återigen då, jag tror boken också har en lista på det här, men annars är det dokumentationen som är den rekommenderade stället att titta på. Och om ni vill göra en exception, om ni själva vill koda att det här blir en sån exception, även om det inte ligger med i den klassen eller i det, så då använder ni race och sen vilken error type det är, om det ni ska lägga den under, och sen vilket error. Always position except exception last. Annars så kommer den ju ta allting i början. Då blir det ju, nog kommer det fungera, men om det är ett index error och ni har lagt den efter exception i den ordningen, så kommer den först alltid hända. Då kommer den ha index error som ni vill göra någonting speciellt med, kommer inte utföras då. Och i detta fallet nu då så har jag skrivit lite fel här nu på min fil här då, Holy Grail-filen här då. Och då försöker jag öppna den. Och sen så har vi except IO error, input output error, file not found, no such file. Och istället för att programmet här nu får en ugly traceback och jag snurrar ut i koden, så hade jag haft någon input här, det hade jag kunnat skrivit mitt filnamn, så hade jag kunnat skriva försök igen, det var ingen vidare bra funktion. Ja, så except block, då kan ni alltså ta hand om det. Och ni använder det som ett sätt att informera användaren, så försök att se det som ett hjälp för att om de nu har gjort någonting så ska det vara ett sätt för dem. Är det så att programmet kraschar av någon anledning, så kan det vara bra att ni har dokumenterat koden på det sättet så att det går att följa vad som har hänt också. Och are exceptions important? Jag nämnde det lite här då, att
Ja, det är ju förstås otroligt viktigt i större system, större program. Då är det ju helt centralt att man har någon typ av tänk på detta då. Ni vill ju aldrig när ni lämnar en produkt att programmet ska visa någon typ av exception, att det kraschar helt enkelt. Det får ju inte hända. Utan istället så är det bättre om det kommer upp ett felmeddelande som ni styr över och att programmet fortsätter rulla. Så den här error-handlingen är ju jätteviktig. Så vad ni än gör, se till att bygga in detta när ni tänker på att ni ska leverera någonting någonstans då. Är det ett mindre projekt, det är precis som jag sa då, att ni gör någonting, några stycken tillsammans eller så, då är det väl inte kanske lika viktigt. Och särskilt om det allihopa är programmerare, då kan det till och med vara en fördel att man får ut den här trace-stacken så att man kan följa precis vad som händer. För det är ju otroligt nyttig information som kommer utifrån den här. Om jag vill veta, okej, vi gjorde en division med zero här, det var ju inget bra. Men istället för att det kommer ett felmeddelande där det står att du får inte skriva noll. Och sen bara, vadå, jag har inte skrivit noll. Och det är någonstans i koden. Så att när ni utvecklar, det är liksom, allting har sitt syfte där. Och Python är very liberal. Så att ni väljer själva som programmerare. Ni kan alltså att inte använda någon error handling i stort sett med Python alls. Det är helt okej. Assignment nummer 3. Jag är klar med dagens lektion. Är det några direkta frågor på det? Jag tror att det mesta var ganska straightforward idag faktiskt. Det är att lära sig göra lite olika metoder bara. Men assignment 3, den är redan published. Jag skrev later today, men den kommer upp alldeles nyss tror jag. Eller innan lektionen här. Den kommer skickas in med GitLab, via GitLab. Det är egentligen bara att ni laddar upp den med den metoden som står på Moodle, hoppas jag. Det ska ligga information där. Ni måste se till att följa den till punkt och pricka så det blir rätt, så gör det noggrant. Assignment nummer 3 handlar väldigt mycket om att läsa och skriva filer. Och ni kommer få använda lite av den kunskapen som ni har haft tidigare, till exempel att räkna ord och sånt, strings. Men att vi nu lägger på också att ni ska läsa in en fil förstås då. Och sen räkna och bygga lite på den. Jag hoppas att det kommer gå bra med GitLab här nu. Det är ju första gången vi kör det i denna kursen. På assignment 3 i denna kursen då. Men det är en anledning till att jag valt att gå den vägen med en gång. Och det är ju, man jobbar helt enkelt. Det är bättre vi utbildar som man jobbar om man säger så. Så en del av er kanske har jobbat med Git innan. Innan du var ute, eller hur? Det var allt för idag. Så om det är no questions. Tack så mycket då för mig. Trycker vi på den. Där.